see trees of green, red roses too. Hej och välkomna till ÖIS-vännernas YouTube-kanal. Som ni såg gick det inte bra för ÖIS mot Akropolis idag. Men ni ska komma ihåg att spelarna spelar bra. Och de kämpar väldigt mycket på planen. Det ser man, det märker man. Men det är vi fans och vi som är ÖISare och hejar på vårt lag. Det är vår skyldighet att peppa våra spelare att de orkar gå ut på plan. Det är jobbigt att spela utan publik och höra jublet från sitt lag, att laget står upp för en och ropar ÖIS-namnet och sjunger deras namn och ser banderollen. Det är jobbigt för dem och inte ha sin hejaklack som peppar dem på plan. Så glöm inte att ÖIS-spelarna gör så gott de kan på plan. De försöker kämpa, men det är vi fans och följare som är det största, ska man säga, det största nätet för att hålla ihop laget. Och det är vi som gör att laget orkar spela på plan. Så glöm inte att det är vi och spelarna tillsammans som gör ÖIS-laget till ett lag. Så kritisera ingen att någon har spelat dåligt. Då kan vi lika så kritisera oss fans också, att inte vi peppar våra spelare. Så det var allt idag från den här kanalen. Men ni ska komma ihåg också att gå in på Facebook och gå med i våran grupp. Och sen är det också en liten jubileum. Vi har redan gjort 12 program på ÖIS-kanalen. Och vi kommer, jag vet inte vad jag ska göra. Men jag säger, det blir den 20:e programmet. Då tänkte jag ta in någon gäst, man vet aldrig vem det är. Men det kanske blir någonting. Men vi får se. Hör av er och skriv era kommentarer och likea min kanal. Så hörs vi. Ha det. Viva eller morte, dö eller leva för sitt lag. I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated, oh. Jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is